Hej allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal igen. Alltså, har ni varit med om sånt här? Alltså, när man ska gå ut och göra något roligt. Alltså göra något roligt där ute. Alltså, när man väl ska gå ut och göra något jätteroligt. Vad kommer då? Regn. Hej, jag har otur. Alltså när jag skulle gå ut och vi skulle bygga någonting. Då blir det regn. Jag såg fram emot att göra det. Och så kommer det, och så kommer det här. Regn. Kommentera vad ni tycker om vädret idag. För jag tycker inte om det. Nu vill vi ha sol, eller hur? Det här är inget värde för oss idag. Vi som vloggar och sånt. Nej, det regnar så mycket. Ja, helt otroligt alltså. Har ni varit med om sånt här att man skulle gå ut och göra något och så började det regna direkt när man kommer ut? Helt otroligt. Ja, om ni har varit med om sånt så kan ni kommentera det i kommentarsfältet. För att ni har kollat, glöm inte att prenumerera och kommentera så missar ni nästa video. Hejdå!